Jag tror att många egentligen bara tänker att vin är väl liksom druvor som har fått jäsa. Och sen har det, ja, sen blir det vin på traditionellt sätt. Liksom. Man kanske inte trampar det som man gjorde för länge sedan, men i alla fall att det är det som är processen. Många blir väldigt förvånade när man berättar att vin egentligen har så mycket, alltså man får använda så många tillsatser, både för att påverka, ja, för framförallt smaken då. Och även i öl så handlar det om sötningsmedel, färgämne och liknande för att få olika kulör på ölet. Och man kan tillsätta syra och det finns ett antal sådana tillsatser som förekommer i andra livsmedel. Och när det finns ett område där man inte behöver deklarera, då brukar ju också tillsatserna frodas, för det är ju ingen som ser. Så att på det viset öl och vin är likartat. Alltså det finns både de som verkligen bara gör utav de här grundingredienserna, och så finns det en del som lägger till rätt mycket annat. Och problemet för konsumenten är att det är rätt få som deklarerar. Så jag tycker att bryggerier borde, ja, i avvaktan på att det blir regler som tvingar, börja själva med, liksom frivilligt att deklarera det. Och även de som gör vin. Jag tror att det här som har börjat inom mat, att man vill, ja, typ surdegsbröd eller någonting annat, bröd som bakas på klassiskt traditionellt sätt, att det spiller liksom över på drycker, och då vill man ha något liknande där också.